spare mannskap. Du måste inte nästa längre ner. Totalt 5 stycken som sovna. 2 med sända mottakar. 1 är funnen och kommer ned igen. Knut, Anna och Amalie styrer. Hurtig avlattsök. Upp och ned. Snu på blocket och vända. Och checka till tajslutna. Är du klar till ny? Har du fullt? Nej!